Välkomna till en ny video. Idag ska vi göra någonting som vi inte brukar göra. Vi ska spela in en podd med Jan Emanuel inför valet 2022. För det är lite oklart vad som händer om man röstar på ett visst parti eller ett annat parti. Så jag tänker, då måste vi ta kontakt med ett proffs. Och han är jävligt rolig också. Det händer alltid massa action när vi är där. Så att, vi ska podda med honom på hans båt. Så vi glider dit på en gång. Amen. Ja, vad fan är det här då? Jag har ju fått en G-Wagon-broder. Först Khamzat Chimaev och sen Jan Emanuel. Vad fan tar det här vägen? Det känns som att jag är med i någon slags conspiracy. Tjena Janne, hur är läget? Får vi plats på båten eller? Ja men för fan, jo men det tror jag vi får plats, absolut. Jag kommer ombord då. Ja, det var den här. Hallå chefen! Tjena, tjena. Du, då har vi lastat in alla grejer. Vi har riggat poddutrustning så allting är så jävla redo där uppe nu. Mm. Men frågan är du redo? Som scouterna. Är det så? Hur gör de? Nej, de ser alltid redo. Sen vad ja, men... de gör med så här, ej, de slänger massa gangs. Nya scouterna. Ja, det är nya scouterna. Men du, den här båten, ja. Den är lite halvkaxig. Jag tycker att alla borde ha en. Jag tycker också att jag kan revidera det svaret. Jag tycker att jag borde ha en. Mm. Först och främst. Så kan man sen tycka. Kan jag dela ja. Med mig. Ja, det är såsigt. Det är väldigt såsigt. Ja. Skitbra. Men du, först ska vi gå in och brassa av en liten välj rätt. Nej, vänta. Vad sa vi? Välj rätt. Okay. Rösta rätt för helvete. Ja. Okej, okay, nu ska vi spela in en podd. Vad ska vi döpa podden till då? Jag tycker det är viktigt att namnet säger vad man ska göra. Så rösta rätt med Jan Emanuel. Jag tycker det också är skitbra. Ja, så berättar jag bara hur det ska vara. Hur det ska vara? För det kommer reta folk och det är väldigt viktigt. Ja, det viktiga är att folk är rätt bara, tycker jag. Ja, exakt. Vi går in och kör. Nej, Janne. Man måste skrika parkour när man... Parkour! Du kan ju ingenting. Parkour, är det när barnen hoppar över ja, soffor och så? Det är när man tror att man är cool fast man inte är det. Okej, okay. Ja, då måste jag fan lära mig det. Ja. Så här är båten. Ja, en del av den i alla fall. Jag har ju varit på din båt förut, men det var ju tydligen gamla båten och den var lite tajtare. Hade du klaustrofobi eller? Ja, den blev alldeles för liten. Det gäller att ha det praktiskt så man ja. Kan ja, utöva sina vardagssysslor. Amen. Men då kör vi. Ja, var ska jag vara? Du sitter där. Välkommen till podden Life of SVK. Och idag så har vi en valspecial tillsammans med en mycket välmeriterad person. Och det är Jan Emanuel. Välkommen till podden. Tack så mycket. Du, det är ju närmare sig valet. Och jag känner att det är ganska viktigt att ta upp lite frågetecken kring det här valet. För det är ett ganska viktigt val. Håller du med om det? Alla val är viktiga. Och jag tror att ofta så säger man att det här är en av de viktigaste valen i modern historia. Jag har en sista fråga som jag vill att vi ska stapla upp väldigt tydligt här nu. Jag kommer säga ett parti och du säger vilka som kommer gynnas av att man lägger en röst på det partiet. Är du med på det? Ja, det är inte enkelt men jag försöker. Okej. Okay. Du ska laga mat här. Kan du visa hur man gör? Jo, fiskgratäng. Det är bara en liten hake. Och det måste liksom tas in till fiskgratängen. Det är inte alltid så lätt. Kolla, här kommer den. Här, kolla! Här är maten. Ja, men lasagne. Vad fan är min fiskgratäng? Nej, men fel låda. Där är lasagne i alla fall. Här, kolla. Så. Hur har det här kunnat hänt? Nej, men för att jag vill så gärna rädda våtmarkerna. Så. Ja, så. Nu har du gjort en våtmark här. Kolla. Precis. Där är det våtmark nu. Jag alltid undrar vad våtmarken är för något. Och nu vet jag ju. Ja. Piper frysen är det. Ja, nej. Det där som piper ut. Jag satte någonting på den. Okej. Okay. Ja, där är du på. Där håller du på att göra på fritt. Ja, nej. Jag är en riktig matlagare, det är jag. Så. Är du mycket för att laga mat och sånt eller? Det ser du väl. Ja, det var ju faktiskt en dum fråga. Ja, så jag käkar ju väldigt mycket ravioli till exempel. Så det är bra på att laga. Äter du en kall? Ja, det gör jag. Men när det är så här lite finare dagar så då gör jag ju... Då har du tillagat till exempel lasagne och fiskgratäng. Mm. Nej, så det gör jag ganska duktig tycker jag. Jag är inte dålig i alla fall, det kan jag säga. Nej men det skulle faktiskt inte göra. Så. Här har vi kaptenshytten då. Drar den här mycket sås, Janne? Ja. Yeah. Hur fort man vill köra. Nu när jag åkte till Sandhamn så då låg jag nog i alla fall under 800 liter i timmen. Åh, det är ju bra. Det är
Ja, det är vart är ekoläget? Hör du någon ekoknapp? Ja, det är lite dold bara. Ja, nu är båten i ekoläge. Ja, nu är den väldigt eko. Mm. Har du testat om mikrat en ravioli någon gång med själva burken? Oh, nej. Det är burkar och mikro funkar inte alls så bra ihop. Har du testat? Nej, men det är just det. Jag har testat att stoppa in andra saker som... Så det blir som ägg så här... är bra. Det finns ju vissa saker som ser ut att vara porslin, men så har de någon elaking lagt in någonting som inte är porslin i porslinet. Så det blir så här gnistrigt i mikron. Så, mikro. Nej. Nej, för fan, inte mikro. Varm luft måste ju vara bra. Det går ju snabbast, eller hur? Ja, det är det. Den måste vara mer än 160 grader. Ja, det måste. Eller 225. Framgår på de här. 600 gram. 600 grader? 600 gram. Bara. 225 grader. Ja, men det här är ju bra som helst. Känns det bra. Så, om någon vill ha is i sin dryck så kan jag fixa det också. Ja, det är kombinerat. Ja, man behöver ismaskin. Ja, när man frys. Janne, jag skulle vilja ha en liten rundvandring av båten. För jag sneglade ner och den var ju större än vad jag hade trott. Jag tänker så. Ja. Här har vi varit. Det här känner vi igen. Ja, här är då feministisk litteratur, vill jag framhålla. Och här är... Woman. Ska dra upp här så blir lite bättre ljus. Ja, här är första då. Ja, här är min son Matteus rum. Och då går man in till hans toalett här. Den har en dörr här också. Ja, jävlar ja. Så är det Matteus toalett. Mm. Och här är min dotter Majas rum och min dotter Majas toalett. Så det är två toaletter på. Det finns fler, insåg jag direkt när jag sa så. För det är två rum. Och det här är... Hur många toaletter vi har eller? Ja, det är många. Ja, en, två, tre, fyra toaletter. Det var sjukt. Sen här har vi gästrum. Och jag är gäst och då är jag här. Ja, det kan du få vara. Här kan man vara. Släder upp här. Oj, jävlar. Här bor jag och min fru. Eller det kanske inte gör, men det är i alla fall det rummet vi har när vi är i båten. Här har jag ett klistermärke som jag ska sätta på båten. Jag har inte fått dit än. Sosse-container. Och här är då våran toalett. Jag brukar säga det är den som... Alla som inte har två handfat i båten, de är sossar. Mm, för då är frågan varför du har det. Jävlar. Fan, vad sjukt. Är det ännu mer bakåt? Nej, sen är det maskinrum. Sen måste ju in, sen har jag ju det de slarvigt kallar för personalboende. Crew cabin. Men det, då har man en separat ingång. Ja, man vill ju inte umgås med fotfolket, eller vad säger du? Nej, vi valer för vanliga människor. Ja, sådana där människor som... Drar in skatter. Ja, de som duschar efter jobbet, de vill man ju inte ha att göra med. Nej. Eller får man gå in... Här. Nu är det nog hiskligt ostädat här nere, tror jag. Ja, det är det, ser jag. Men här nere i alla fall... I samarbete med miljöpartiet finns inga att finna en vägsände. Ja, nu är jag på att mecka och fixa här nere, så det var nog inte... Ja, är det här pumpen här? Ja, här har jag rivit loss allting, för jag har varit nere och mecka med saker och ting. Är det där pumpen här? Nej, nu håller jag på att mecka med AC-aggregatet. Är du duktig på att mecka, Janne? Inte duktig, men jag gör det ändå. Jag ger inte upp. Jag har säkerligen sönder mer än vad jag lyckas laga, men jag tycker att det är roligt. Och sen är maskinrummet. Ja, det här är faktiskt det tycker jag coolaste rummet av dem alla. Helvete! Ja, det är sällan jag känner mig mera... Här brukar det stå och fula, vet du. Här är det riktigt trevligt. Alltså, finns här står jag och tänker på filtret. Nej, men bara att hålla på och pula här nere, det är, får man säga att det är coolt. Jag tycker faktiskt det. Det här är motorer på riktigt. MTU, det skulle jag säga, nu är jag återigen jävig, men det tycker jag, det är de bästa motorerna du kan sätta in i båt. Det känner jag också, första gången jag hör det, men jag gillar dem redan. Det är samma motorer som de har i isbrytare som går liksom som dygnet runt, året runt. Så de är både kraftfulla och slitstarka. Måste man göra så här? Ja, jag gör det ganska ofta. Jag tycker de är, jag gillar dem. De är kompisar. Ja, men den här pumpen som har strulat då? Ja, den sitter... Har du fått ordning på den? Ja, absolut. Jag har bytt. Det är en helt ny pump. Ja, det gick bra. Det var en följetong på Instagram där ett tag. Ja, jag beställde den ifrån Spanien sen. Ja. Men det här är ju bra. Egentligen det är ändå kul att se att du utnyttjar fotfolket och att du trivs där nere. Ja, men här är det är lite min... Det tycker jag är roligt. Jag försöker göra det mesta själv faktiskt. Nu är det bara en våning kvar här. Jaha, då ska vi upp på den finaste delen av båten. Ja,
Så det är här du sitter och rattar loss? Ja, här sitter jag och rattar loss. Hur ofta kör du och hur ofta kör någon annan? Ja, det är bara jag som kör. Det är bara du som kör? Jag låter ingen köra. Det är min fru och mina barn som hjälper till ibland, men annars är det... Ja. Så här sitter ni ofta och bara hänger, ja, här och steker? Här tycker jag är ett jävla trevligt område av båten. Ja, det är bra. Riktigt nära. Jag har hojen här också. Den får vi inte glömma bort. Nej, den får vi inte glömma. Alltså, vad fan händer? Och nu är det storm. Nej, det är helt sjukt. Vi måste slänga på den här fort som ögat. Alltså, hur kan det ens vara så mycket otur? Alltså? En jävla parodi. Va? Det var precis på jävla ögat också. Så måste jag snabbt ner med de där jävla dynorna. Som en jävla humorserie. Jävlar vad... Det tar ju 17 år för att skita några år liksom innan skiten blir torrt igen. Din mamma. Så jag kutar ner och sätter på där nere. Ja. Så jävla bra. Save the environment. Rädda båtmarkerna. Så här tänker jag att alla som limmar fast sig själva i körbanan ser ut. Save the environment. Peace, love and understanding. Janne, nu ser jag ut som våtmarkerna folket. Ja, du ser ut som en våtmark måste jag säga. Ser ut som en så här fuktig sommaräng. Jag tycker vi var lite lika. Mm. Googla det sen. Okej, men nu vill jag att vi ska reenakta lite hur det gick till. Nu vill jag ju, nu måste jag ju förklara lite off-camera hur rolig jag var. Begreppet f***a är ju fuktig ängsmark. och jag sa att du ser ut som en fuktig, jag vet, ja, någonting sånt. Jag ska säga, googla det. Det var roligt. Okej, hur gick det till då? Vart ska jag sitta så att det blir äkta det här? Jag sitter här och sen är du på väg med din bil fast du nu går. Och sen är bilen där borta och sen stormar du fram. Ja, jag är ju artig förstås. Hej kära vän. Hej. Jag förstår att samhället har varit väldigt orättvist mot dig och att du har varit med om jättetråkiga saker när du är liten och du har säkert varit med om hemska saker, men har du inte lite lust att flytta på dig? Nej! Då måste jag mjukt och försiktigt hjälpa dig. Ja, det var... Alltså, ursäkta, du hindrar trafiken. Jag förstår att du har varit med om jättetråkiga saker och att samhället har varit orättvist mot dig, att du kanske inte har haft någon fritidsgård och så, men har du lust att flytta på dig? Nej! Då måste jag försiktigt flytta på dig. Om jag tar tag så här. Ja, och sen, ja precis. Hej lilla du, jag förstår att... en till, så hej lilla du. Du hindrar trafiken och jag förstår att du har varit med om jättetråkiga saker när du var liten. Samhället har varit hårt på dig, du har säkert inte haft någon fritidsgård. Men har du lust att flytta på dig? Nej! Men din mamma, du ska... Nej, nu måste jag göra om i alla fall, för jag ska ju säga... Hej kära vän, det är så att du hindrar trafiken och jag förstår att du har haft det litet. Nu får jag afasi, precis som Linus brukar få, så vi får det. Jo, hej kära vän. Det är så att du hindrar trafiken. Och jag förstår att du har haft det jättesvårt som barn. Du kanske inte har haft någon fritidsgård. Samhället har varit jätteorättvist mot dig och sådär. Men har du lust att flytta på dig så är du snäll? Nej! Då måste jag mjukt och försiktigt göra det och hjälpa dig på traven lite grann. Det vill jag. Ja, så var det. Tjena, tjena. Jävla kallt då. Jaha, vad fan vad skönt. Nu känns det ändå som att jag förstår hur du gick till. Ja. Men du kanske tog i lite mer nu än vad du gjorde då. Ja, då gjorde jag absolut inte det alls. Superförsiktigt. Hur kändes det att kasta en ICA-handlare? Ja, det är någonting jag har drömt om ganska länge faktiskt. Det finns få människor som är så avundsjukt på som just ICA-handlare, så det känns skönt. Ja, men det är bra. Du, ja. Tack snälla för idag. Så syns vi i framtiden. Då hittar vi på något mer tok. Det gör vi. Skitbra. Grymt. Hej då!